God morgon allihopa och hjärtligt välkomna till den här tidiga morgonstunden. Fantastiskt väder, mycket bättre än igår. Jag heter Karl-Erik Revendahl och jag representerar dagens arrangör, Sydsvenska Industri- och Handelskammaren, största handelskammaren i Sverige. Jag har jobbat rätt länge med miljö- och hållbarhetsfrågor och aldrig tidigare har jag sett att det har gått så snabbt för företag att anamma 2030-målen som FN har satt upp. Plötsligt är det på allas eller de flesta företagens agenda. Och en av frågorna som finns med där, det är ju klimatfrågan. Och vi har valt att ta fram en rapport i all enkelhet. Den finns utdelad på borden, ni får gärna ta med dem exen. Vi har inte så jättemånga för vi vet att de flesta inte vill ha papper med sig hem från Almedalen. Den finns också laddad ner som pdf. Så klimatfrågan, och då har vi beskrivit då hur vissa företag arbetar med klimatfrågan. Och vi har också Marko Rummukainen som har berättat om hur tillståndet ser ut på jordklotet när det gäller klimatfrågan. Dagens paneldebatt har vi ett antal deltagare. Jag tänkte rupa upp dem en efter en. Vi har Svante Axelsson, regeringens nationella samordnare Fossilfritt Sverige. Välkommen Svante. Marko Rummukainen, Sveriges representant i FN:s klimatpanel, Lunds universitet, Formas, SMHI, med mera. Tina Robertson, The Absolute Company. Tommy Hallén, Trelleborgs hamn. Ni kan stå lite närmare mig, gärna. Och Matilda Jabin, Gudsinlöse Nordic. Susanne Kallo, Sparbanken Syd. Rosman Jaja, Trelleborg AB. Och sist men inte minst, Conny Karlsson, Cybercom Sweden. Vi ger alla en applåd. Jag tänkte börja, nu känns det som att jag känner igen en hel del ansikter här och de flesta är nu ganska så hemma på klimatfrågan. Men man är kanske inte så uppdaterad. Hur ser det ut just nu? Så jag tänkte börja med dig Marko. Hur ser läget ut just nu på jordklotet? Kan du liksom sammanfatta det på 4 minuter? Jajamän, bästa fall 3. Varsågod. Jorden blir fortfarande varmare. Jorden har blivit ungefär 1 grad varmare sedan den förindustriella tiden. Och eftersom jordsystemet reagerar förhållandevis långsamt på utsläppen, speciellt haven hänger efter, så har vi laddat in ungefär 1,5 grad till minst i uppvärmningen. Så att vi nalkar oss effektivt på 1,5 grader. Havsnivån stiger därför att vattnet blir varmare, därför att isarna smälter. Havsisen minskar på Arktis. Det händer mer och mer. Det finns flera fler tecken att det händer kanske oväntat mycket längs landisarna i Grönland och Antarktis. Vissa typer av extremer, värmeböljor, extrema regn, har börjat bli vanligare. Klimatet förändras och det påverkar oss och det är också någonting man ser i världen. Det finns mer och mer som tyder på att det inte bara ligger någonstans i fjärran framtid utan vi redan upplever effekterna av att det blir varmare när havsnivån stiger. Längs Sveriges kuster till exempel har havsnivån stigit ungefär 15 cm de senaste 100 åren enligt mätningar. Sverige har blivit tydligt varmare, vintrarna mildare de senaste årtionden jämfört med tidigare. Och givetvis på andra håll också då. Och då får vi ju utmaningen, vad gör vi med detta? Och det har vi lite svar på idag här bland företagen, att deras bidrag. Men har du själv någonting du tänker på speciellt? Ja, alltså när det gäller att få bukt med uppvärmningen så måste givetvis utsläppen från kol, olja, naturgas bort från systemet. Markanvändningen måste liksom fortsätta bli än mer hållbart än de har hittills. Och det är ju en utmaning. Och det är speciellt en utmaning att begränsa uppvärmning till så låga nivåer som 1,5 grader väl under 2 grader. Men det finns möjligheter.
paravitara utmaningarna, och jag antar att det kommer en till möjligheterna från scenen idag också. Mm. Mm. Det är många som är med idag. Mm. Tack så mycket, Marco. Jag tänkte vi börjar med en sån här generell fråga. Och den är, nämn en klimatåtgärd som du är extra stolt över. Och du som jobbar med, direkt med regeringen, vad tänker du på? Jag är personligen mest stolt över att regeringen har lyckats få till det bränslebyteslagen. Det är med lag nu man tvingar in biodrivmedel. Vi har ju en succéhistoria på elsidan med elcertifikat som har skapat 15 terawattimmar vindkraft, 10 terawattimmar bioel. Så att med lag ska landet byggas. Och nu är det en ny lag som tvingar in. Och då får man en marknad för biodrivmedel. Vi får bioraffinaderier. Och alla dieselbilar i praktiken skulle idag kunna gå på biodrivmedel utan att ändra en enda skruv. Så att det finns enorm möjlighet nu att Sverige som bioekonomiskt land snabbt kan göra trafiken fossilfri. Mm. Det var det så här konkret. Mm. Tack för det. Tina, Absolute Company. Ja. Vi är oerhört stolta över att vi har en klimatneutral produktion. Mm. Vad betyder det? Ja, man kan säga så här, bara för att du ska veta detta nu, så är det ju så att Absolut är Sveriges största livsmedelsexport. Vi har en enorm produktion av 125 miljoner liter om året. Så att när vi säger att vi har en klimatneutral produktion så är det faktiskt en jättestor sak. Mm. Det är någonting som vi har lyckats med genom stora innovativa tekniska lösningar. Vi har jobbat oerhört hårt tillsammans i verksamheten för att kunna uppnå det. Men också givetvis är det en möjlighet gällande fjärrvärme, att man kan ha det. Och många andra sådana tekniska och bränslelösningar som är viktiga. Grön el till exempel är ju också en viktig del. Just det. Hur är ni i förhållande till era konkurrenter? Vi har det världens energieffektivaste destilleri till exempel. Mm. Som jag tror vi i Sverige ska vara oerhört stolta över. Att vi är så pass stora. Plus att allting som vi säljer på 150 marknader i världen är från Åhus. Mm. Det är inte någonstans något annat sånt stort spritvarumärke i världen som producerar allt på samma ställe. Nej. För egentligen skulle man kunna tillverka det i USA, men då hade det inte varit Absolut Company längre. Det hade ju inte det. Då vi är ju verkligen stolt över det här med One Source. Precis. Att allting kommer därifrån. Tack Tina. Och en del skeppas kanske ut genom Trelleborgs hamn. Ja, det är mycket möjligt. Vi vill ha mer. Ja, precis. Jag svar på din fråga. Det är alltså bara ansvarig för en hamn ur ett miljöperspektiv. Det är en utmaning. Därför så fattade vi ett beslut för 9 år sedan att vi skulle då bli Östersjöns klimatsmartaste hamn. Och allting som vi skulle då utveckla skulle vara klimatsmart. Så det gjorde vi. Och där vill jag säga att vi har nog den rollen idag i Östersjön att vara en klimatsmart hamn. Men det vi är stolta över det är att vi har gjort många saker. Men tillsammans med kommunen så var det så när vi håller på att flytta våran hamn. Så hamnar vi i ett dilemma att dagvattnet ifrån kommunen gick tidigare rätt ut i havet. Och då gjorde vi som så att vi kom överens om att vi skulle ta hand om dagvattnet. Så 100 hektar utav kommunens dagvatten som tidigare har ställt till problem med översvämningar och liknande. Det har vi tagit hand om i hamnen. Vi pumpar upp det i 3 stycken hamnbassänger. Vi renar dagvattnet som tidigare gick rakt ut i havet. Renar vi nu i 3 olika bassänger och sedan filtrerar det på slutet. Så när det kommer ut i hamnbassängen så har vi renat dagvattnet med ungefär 80-85%. Mm. Det är ett bra projekt som visar att en hamn kan samarbeta med en kommun och en stad. Mm. Det är vi stolta för. Ja, tusen tack för det. Ni ser lite bilder som rullar fram där och det är hämtat ifrån rapporten. Och bland annat är det bild på Malmö FF, för det är inte bara för att jag råkar gilla det laget. Det finns andra lag också som är bra, så att det är inte det. Men det är att ett av företagen som är med i Skånefrö och de har levererat gräset dit. Och de driver en kampanj just nu, har gjort under en längre tid, att man ska ända spela fotboll på riktigt gräs. Först och främst allsvenskan. Inget plastgräs. Men plastgräs, det är ett annat seminarium.
Så det tar vi nästa gång. Matilda, du representerar ju ett företag som är otroligt spännande. Jag skulle tro att, ursäkta, men jag tror de flesta här inte riktigt vet vad det är för företag. Kan du beskriva Gudsinlösen kort? Kort är svårt. Ja, jag men beskriv. Beskriv. Gudsinlösen, vi arbetar med att implementera cirkulära affärsmodeller och processer i andra bolag. Och främst jobbar vi mot de svenska försäkringsbolagen, men även mot logistikbolag, e-handelsbolag. Och sen har vi också ett konsultben. Och vi brukar säga lite kaxigt att vi är experter på cirkulär ekonomi. Vi är duktiga på att gå in och identifiera resurslöseri hos våra kunder i flödena. Och när det gäller de svenska försäkringsbolagen så har vi utvecklat en tjänst som heter cirkulär skadereglering. Som innebär att allting som försäkringsbolagen ersätter på hemförsäkring och företagsförsäkringar, alla de produkterna samlar vi in för att verifiera skadan, för att reparera, rekonditionera och sedan förlänga livet på det. Och det har ju fått fantastiskt positiva effekter, inte bara i ett resursmässigt, att vi faktiskt inte kastar saker som inte är värdelösa, utan också att det har effektiviserat själva försäkringssystemet. Vi ser till att det inte överutnyttjas. 3 av 10 av de ärenden som registreras hos oss kommer aldrig in. Så att det blir en enorm ekonomisk besparing också för försäkringsbolagen. Mm, just det. Så när det är en ny modell så är det inte lönt att kasta den nu längre? Nej, inte längre. Precis. Det är ju så, vi får in allt från sängar, soffor, kläder, glasögon, elgitarrer och mycket elektronik. 8 av 10 samtal idag på hemförsäkringen gäller en mobiltelefon. Och då insåg vi att man borde ju inte, det har fungerat lite så att man har kunnat kasta sin gamla telefon i backen för att få kontantersättning för att gå och köpa en nyare modell. Och det är lite dumt, tyckte vi. Så då insåg vi att man ska ju faktiskt bli ersatt enligt lika för lika principen. Så att idag, om vissa försäkringsbolag då använder oss för den tjänsten som vi kallar mobilcirkeln, då får man som kund tillbaka en reparerad telefon istället för kontantersättning. Så vi snurrar ungefär nu ligger väl vi på att vi får in 250 telefoner per dag som är trasiga, som vi skickar vidare till respektive verkstad som repareras, och sen får man en återtillverkad eller reparerad telefon tillbaka då som försäkringstagare. Mm. Och du är stolt över? Det är jag jättestolt över. Men när det gäller klimatåtgärder, vad är du extra stolt över? Ja, men det är nog mobilcirkeln, för att elektronikbranschen är så... Det är så enormt mycket slit och släng om man ska köpa nytt hela tiden. Och vi lyssnade igår på Anders Wikman bland annat, som pratade om att elektronik idag är designat för att man inte ska kunna reparera och ta isär och så vidare. Och då blir man extra stolt att vi faktiskt har lyckats med det inom en viss produktkategori då, inom elektronik. Mm. Tack. Susanne, du är vd på Sparbanken Syd. Vad är du mest stolt över när det gäller klimatarbete? Ja, för jag måste säga att för det första är jag jättestolt att stå här på scenen och bara konstatera att det är ju i företagandet det händer. Alltså grymt imponerande. Regeringen också naturligtvis. Just det. Lite lagar på det. Alltså jag är absolut stoltast över att vi tog täten i solcellsuppropet i södra Skåne. För det är ju faktiskt så att tiden är här nu. Att det lönar sig att lägga pengarna på taket. Det lönar sig bättre än att sätta dem på banken. Och det måste man våga sticka ut hakan och säga. Vi är ju folkbildare, så det handlar ju om att inspirera och skapa kunskap kring det här. Så då blir både vi och kunderna och planeten vinnare. Så just nu så har vi ju sagt att vi tänker bli Sveriges solcellstätaste region i sydöstra Skåne. Och det kräver ju att vi sprider kunskap och visar på de här goda exemplen. Så det är okej för oss att kunderna lägger pengarna på taket just nu. Ja, och när man tittar på bankerna, nu är inte de andra bankerna här så de kan försvara sig, men man känner liksom att de var ganska duktiga för ett par år sedan och nu är de inte lika duktiga. Så ni sticker ut lite grann. Varför gör ni det? Vad är det som gör det? Vi är hungriga. Ja. Vi tycker det är så otroligt roligt att vara med i det här gänget, och det är så skönt att sätta check i boxen när vi märker att
Vi påverkar kunder och vår omgivning och samhället i stort till att tänka på smarta saker. Precis som du beskriver, Matilda. Mm. Så det är, vi kan inte låta bli, helt enkelt. Nej. Det ligger i DNA. Kanonbra. Tack så mycket. Trelleborg AB. Jag gick skola i Trelleborg på Söderslättsgymnasiet. Och på den tiden var ju Trelleborg AB inte någonting som man skröt om man hade föräldrar som jobbade där och sånt. Och sen över tiden har det här förvandlats till ett fantastiskt globalt företag. Och ni jobbar på alla marknader som finns och ni har ett fantastiskt hållbarhetsarbete. När det gäller klimatåtgärder, vad är du mest stolt över, Rosman? Jag är faktiskt mest stolt över att vi har jobbat med energi som målmedvetet i så pass många år. Som du säger så är Trelleborg, en gammal gummifabrik för många, är ju idag ett stort polymerföretag som finns i princip i 50 länder runt hela jordklotet. Och i varje av våra fabriker, då vi har väl lite över 100 någonstans, så finns det speciellt utbildade människor som har gått igenom utbildning för det här att se över hela produktionen, att systematiskt gå igenom allting och försöka spara energi. Och det arbetet vi bedrivit målmedvetet då, steg för steg i väldigt många år vid det här laget. Vi kallar det för Energy Excellence. Och det är klart att via det här att spara energi så sparar vi naturligtvis också utsläpp. Och det är liksom på den vägen vi har gått. Och det är varenda man ute i fabrikerna som på något sätt är med i det här arbetet. Så det är liksom det ena stora sättet, det som händer innanför fabriksgrindarna. Mm. Sen den andra stora grejen är att våra produkter hjälper samhället i stort att spara energi. Vi gör ju allting från stora traktordäck som ska gå nå enormt bränsleeffektivt på vägar och på fält. Och naturligtvis tätningar som sitter i allting vi har runt omkring oss. Pneumatiska, hydrauliska lösningar där friktionen minimeras för att det ska sparas energi. En bra sån lösning kan spara 25% energi jämfört med en dålig lösning. Så det är på de här planen då att vi själva sparar energi och utsläpp minskar det och vi hjälper samhället att bli mer hållbart helt enkelt på det sättet också. Mm. Mm. Tusen tack. Conny, du representerar ju regionchef Öresund på Cybercom. Vad gör Cybercom? Cybercom är då ett av de ledande konsultföretagen i Sverige inom digitalisering och Internet of Things. Mm. Och vår speciella passion är då innovation och hållbarhet i kombination. Mm. Så vi är det enda nordiska konsultbolag som har varit inbjudna till New York och FN:s Global Compact Forum i 4 år då, när man har definierat de här målen. Så vi brinner för den frågan och tar den till företagen i Sverige också. Just det. Och vad är du mest stolt över när det gäller ert klimatbidrag? Vi har då sedan ett antal år utsett vad vi kallar hållbarhetsambassadörer, där vi väljer ut, eller man får ansöka då, våra anställda får ansöka till att bli ambassadör från olika orter och länder som vi har. Och det är unga personer då som kommer in och blir utvalda för att motivera varför de brinner för frågan då. Och sen just i år då så har det tagit fart ännu mer, precis som du säger, att företagen har nu anammat det här då. Men även konsulterna är väldigt engagerade i frågan och driver nu 3 spår. Det ena är då hur vi som konsultbolag kan hjälpa andra, hjälpa våra kunder att se hur digitalisering och Internet of Things kan påverka miljöfrågan och hållbarhetsfrågorna i stort då. Och sen är det ett hållbart ledarskap att utbilda alla våra ledare i att tänka på det här sättet. Och sen det tredje då att så har vi alltid sponsrat SOS barnbyar i Rwanda sedan 2008 då. Och just i år har de sagt att de vill engagera sig mer i Östersjöns livskraft framöver. Så det är vi stolta över där. Och jag också. Tack så mycket. Jag tänkte på att du har bott i Singapore tidigare. Det här kommer lite oförberedd fråga nu, men liksom, kan du göra någon jämförelse? Singapore, när det bildades, då gjorde man ju landet till en avbild av Sverige faktiskt. För att vi hade så rent och fint i Sverige. Det har ju förändrats lite grann sen dess med nedsmutsning och så. Men har du någon tankar kring Singapore och Sverige? Ja, alltså Singapore har ju utvecklats väldigt fort då. Så att de har ju en demokrati, men det är ju ett parti som har styrt under lång tid. Och de har haft en väldigt affärsmässig inställning till Singapore som land. Så när de bestämmer sig för att genomföra någonting så sker det med väldigt fart och kraft då. Och miljöfrågor, bredbandsutrullning och många sådana här saker har hänt väldigt snabbt där. Mm. Så de är liksom en role model då för många andra länder.
Så vi jobbar också i Rwanda till exempel, så med projekt att bygga mobilnät där. Och de har sig i sin tur då sneglat på Singapore och vill skapa en korruptionsfri marknad i Afrika som kan utveckla där. Så att det går cirkulärt även mellan länder då. Just det. Jag tänkte på Tina, du har ju bott i Kina nu och kom hem för knappt ett år sedan. Ja, ett år sedan. Har du någon tankar kring Kina och klimatarbete? Kina är ju oerhört framstående när det gäller ny teknik. Och när de väl drar igång någonting så går det fort. Men samtidigt får man inte glömma alla de tusentals kolkraftverk som fortfarande finns. Och som inte har den reningen som kanske vi skulle kunna önska. Men när det händer någonting, då går det undan. Just det. Det kan man väl säga om vi ska se det positivt. Mm. Jag har själv minne från när jag jobbade i Kina. När man kom dit så hade man alltid mörk kostym och vit skjorta och slips och sådär. Och så satt man inne i konferensrum som hade 17 grader varmt. Och jag förstod liksom aldrig varför man skulle ha 17 grader varmt. Det var ofattbart. Men det var lite fint att ha det. Att man kunde visa att titta här så fint vi har 17 grader varmt. Och så plötsligt en dag när jag kommer så alla kineserna tagit av sina kavajer. Och då förstod man liksom att det är nu läge att ta av kavajen. Och så sa då borgmästaren och så sa han, ja, du undrar kanske varför jag tagit av kavajerna. Men igår hade vi folkkongress och då bestämde folkkongressen att vi ska höja temperaturen i konferensrummen och ta av kavajerna. Så gjorde man det. Mm. Man kan ju tycka vad man vill om landet, men det är ganska effektivt när det gäller vissa saker i alla fall. Just det var ju positivt. Susanne, du säger att kunskapsspridning är en viktig del i ert arbete. Vad är det du flaggar upp om? Hur kommer ni att arbeta med detta den närmaste tiden? Och jag skulle också vilja be dig att göra lite en jämförelse med andra banker faktiskt. Även om de inte är här så... Ja, man kan ju säga så här, folkbildning är ju ett litet mossigt ord tycker många, så därför så pratar vi om kunskapsspridning. Men det handlar ju om att inspirera till att göra smarta och kloka saker. Och vi tror ju att vi kan göra absolut störst skillnad om vi tar dialogen med kunder och samhället i stort när det gäller livsstilsfrågor faktiskt. Konsumtionsvanor, ja, vi brukar ju prata om biffen och bilen och boendet och det här. Vi har ju chansen i samtalet och i dialogen med kunderna. För det här med gröna obligationer, gröna fonder, miljölån, det där är hygienfaktorer idag. Det är liksom inte där grejen ligger. Utan ska vi nå framgång så är det att uppmuntra och inspirera till en hållbar livsstil. Mm. En hållbar ekonomisk livsstil. Mm. Och där finns massor med pengar att spara så vi kan bli rika på kuppen. Vi kunder faktiskt, när vi tänker till lite här. Och just nu så har vi bestämt oss för att, ja vi har ju en underbar affärsidé, Sparbanken Syd. Vi ska ju förverkliga goda idéer. Tänk om man fick jobba med det hela dagarna. Det är ju det vi håller på med. Och när vi jobbar med de sakerna så gör vi jättegärna det tillsammans med andra. Det brukar bli ännu bättre. Så just nu så har vi dratt igång ett projekt som är i sin linda tillsammans med Hållbar Utveckling Skåne. Som går under devisen Ett gott liv. För vi är helt övertygade om att det går att inspirera då. Vi tänker börja med sådär 200 familjer. Att bara genom att tänka lite nytt, fundera över sina vanor och sina prioriteringar utan pekpinnar, det vill jag betona, så går det nog att hitta rätt så många steg som gör att vi får en smart vardag. Mm. Och blir bättre på att, ja, hur vi lever helt enkelt. Och det är det vi har bestämt oss för att göra. Så att inspirera kunderna och samhället i stort till att ha en smart livsstil. Så blir det pengar över. Och de kan vi ha på banken och de kan växa. Och då händer det grejer och så kan vi fortsätta att göra bra saker. Du undvek lite grann att säga om andra banker, men det var medvetet kanske. Och... Man kan väl säga så här. Vi levererar. Jag säger så att jag är jätteglad när jag har varit här i Almedalen. För det är många som pratar om hur viktigt det är att fundera över vilken livsstil vi har. Och vilken stor påverkan det har. Men vi tänker prata med kunderna om det. För vi träffar ju ändå dem och vi har en dialog med dem. Där tror jag vi skiljer oss åt. Det är lätt att hamna i och prata bolån och göra en lite rådgivnings-PM. Men att faktiskt prata om vilka prioriteringar gör jag och vilka möjligheter finns det där. Mm. Det är vårt uppdrag. Vi tänker ta det ansvaret. Mm. Så där tror jag vi skiljer oss åt. Vi levererar. Just det. Svante. Mm. Du ska inte stå till svar för allting som regeringen. Nej, jag är inte i regeringen. Precis, nej, precis, just det. Så vi behöver inte prata onödiga skatter och så. Va? För det har ju kommit en del skatter som man liksom känner, ja, men hur var det tänkt? Mm. Kanske inte så genomtänkt. Men i alla fall,
när det gäller biobränsle, alltså det har ju varit sån otrolig soppa när det gäller biobränsle. Mm. Och nu vet jag ju att, och det är ju mycket tack vare det också, man sätter ner foten. Och kan du inte berätta lite grann om det? För det är säkert många som funderar. Jag själv som kör 100% biogasbil, liksom, är det lönt att göra det i fortsättningen, eller blir man straffad, eller vad händer? Finns det? Låt mig ta ett inflygningsvarv innan jag kommer in i den frågan. Jag tänker också, vi hörde ju om allvarliga situationen för klotet. Det finns ju riktigt bad news. Vi är 5/12 i klimatfrågan. Sen finns ju också good news. Och där är ju Kina en sån spelare. Att utsläppen av koldioxid, de tre varmaste åren vi har haft nu, i samma tre år är första gången som inte koldioxidutsläppen ökar i världen trots 3% tillväxt. Vilket är ju första gången i den fossila perioden som vi har ett sånt trendbrott. Och vi vet ju att vi ska ner och vända världens totala utsläpp inom 2, kanske 3 år. Så det är ju ett väldigt högt momentum just nu. Men det finns också en enorm energirevolution i världen som gör att man blir lite på gott humör. Och det är solcellerna som rasar totalt. Va? Och vi brukar ju, Pua och jag, prata om den fantastiska bilden i Oman som sammanfattar läget just nu. Att vi har oljepumpar som drivs av solcellspaneler. Alltså man har inte råd att pumpa upp sin olja. Första gången också i Europa fick vi nu en havsbaserad vindkraftsparksupphandling utan att subventioner alls. På så vis så är Trump och hela de här bakåtsträvarna, de är passé. Alltså vi har kört över dem i den meningen att nu rullar förnybarhetståget med enorm hastighet. Och det är det som egentligen gör, i alla fall jag, att jag har lite hopp att vi kan vända skutan. För det är så snabb utveckling på vind och sol. Och för Sveriges del så har vi ytterligare en pärla att förvalta i biobränsle. Och vi har ju transportsektorn vi ska hantera. Elen är fossilfri. Värmen är 86% fossilfri. Då brukar jag fråga, hur känns det? Okej. Är oljepannan kvar? Nej. Alltså vi tror att det är svårt, va? Trappa 1 är klar, trappa 2 är nästan klar. Trappa 3, trafiken, ligger dukat bord. Vi kan alltså idag trycka in HVO i alla dieselbilar. Vi har en elbilsrevolution. Den billigaste bilen, tror vi, Volkswagen, Mercedes säger så, och även Volvo, 2019-2020 är en elbil som går 45 mil lika billig som en vanlig dieselbil. Alltså ni har en enorm revolution framför oss. Vi anar inte riktigt hur snabbt det kommer att gå. Det är lite iPhone-effekten. När Nokia Ericsson satt och fikade så fanns något med iPhone. Ah, det var inte så farligt. Och sen var de borta. Och så kör man. Ja. Så att vi står där och vi har stadsutvecklingen som inte har bilar alls. Vancouver, en av världens mest populära städer faktiskt, ska minska transportarbetet med bilar med 40% för att göra människor lyckliga. Så det finns en helt annan typ av möjlighetsfönster på trafiksektorn. Men vi har en soppa i biobränslebranschen. Men det är väl så att man har barnsjukdomar när man rör sig också. Det händer ju någonting då. Man måste lära sig. Och biogasen har blivit trängd av elektrifieringen som kommer i full fart. HVO som kommer från andra hållet. Men biogasen är det bästa biodrivmedlet. Så där bör man ju få till en tydligare målbild. Man bör antagligen göra jämlikhet mellan Danmark och Sverige, för vi har ju oschysst konkurrens. Jag vet att regeringen nu med tryck från er andra och mig försöker hantera biogasfrågan, lägga fast tydliga mål på kort sikt, på mellanlång sikt och lång sikt, så att biogasen ska få stabila spelvillkor. Och sen är det så att vi har växtverk i Sverige, eftersom vi har en sån fruktansvärd HVO-efterfrågan. Och vi inte har så mycket HVO som vi skulle önska, så får vi kanske ledtider på 2-3 år här. För att stoppa ändå palmoljan som vi inte vill ha in. För den är ju sämre ur klimatsynpunkt än diesel i vissa fall. Så vi har en situation där vi alltså är all in på HVO och så säger de, ni får vänta. Och det får vi nog acceptera att kanske ett par, tre år innan bioraffinaderierna i Domsjö och Prim och andra har kört igång. Men nu är det en enorm bioboom som vi kommer att se framför oss. Och Sverige kommer att starta upp bioekonomin med hjälp av att vi nu ställer om från fossilt till förnybart. Precis som vi gjort i värmesektorn. Där gjorde vi ju så. Och nu är det trafiksektorn som ska byta bränsle. Tack. Det känns tryggare. Ja. Budskapet är ute. Matilda, jag tänkte på det. Ni har ett spännande företag. Och med er affärsidé så skulle man kunna jobba inom många olika sorters område faktiskt. Vad ser du för potential och för utveckling av ert bolag? Enorm potential skulle jag vilja säga. Nu har ju vi jobbat i 4 år med att utveckla
cirkulär skadereglering för försäkringsbolagen. Och nu så går vi vidare. Vi fortsätter att utveckla tjänster för just försäkringsbranschen, men vi tittar också på andra branscher. Vi jobbar mycket med logistikfirmor och e-handelsbolag som jag nämnde innan, där vi också tar hand om skadat gods och överblivet gods. Reklamationer för e-handel är ju ett stort problem. Men vi håller också på att bygga upp. Vi tänker oss att godsinlösen ska bli en koncern med olika ben inom cirkulär ekonomi. Och nu jobbar vi ju med återanvändning främst. Men vi tittar också på förnyelsebar energi och få in det också. Konsultdelen växer också rätt så mycket. Och vi, i höst så kommer vi ha fler konsulter på plats och jobba med. Fantastiskt. Med det. Företag i Staffanstorp. I Staffanstorp. Just det. Skåne. Ja. Tack. Conny. Ni är ju ett konsultbolag och så tänker man det, men konsultbolag, vad har ni för klimatpåverkan? Det kan inte vara mycket. Ni flyger kanske lite grann och sådär, men era tjänster kan ju göra en väldig nytta. Hur, vill du berätta lite om det? Ja, nej, men vi tittar väl på det ur den aspekten också, att vi kan ju göra optimering av vår verksamhet, men det är väldigt lite påverkan som vi har på miljön då. Men däremot har vi ett stort kunnande inom digitalisering, internet of things, säkerhet och annat då. Och om vi kan hjälpa våra kunder att se på den här teknologierna och vad man kan göra för att skapa en bättre hållbarhetsprofil då. Det är där vi kan göra skillnad. Och vi tycker att vi brinner för innovation och hållbarhet då. Och många företag har historiskt då haft ett CSR, en del som jobbar med CSR, och sen har de då affärsutveckling, och de där ligger väldigt långt ifrån varandra då. Medan moderna företag idag, de jobbar med de här två tillsammans, så att man ser affärsvärdet av att jobba med hållbara lösningar, för att det kommer bli en konkurrensfördel framöver då, och där kan vi hjälpa till. Vi gjorde en studie till exempel på en känd koncern som IKEA. Där de då, om de skulle optimera sin interna påverkan på miljön då, koldioxidutsläpp, så skulle de uppnå en viss effekt då. Även om de går ner till noll, så skulle det vara ganska litet med hur de kan göra om de tittar mer externt på sin påverkan på kunderna. Och den faktorn blev 200 gånger större om de skapade produkter som skapar ett hållbarhetstänk i livet då, eller en annan livsstil. Då får de 200 gånger större påverkan, och det kan jämföras med Sveriges totala koldioxidutsläpp då. Det skulle motsvara 2 gånger hela Sveriges utsläpp, och det är bara ett företag som vänder från att titta internt introvert till att titta externt och affärsutvecklingsmässigt. Så där kan vi göra stor nytta. Det finns hopp. Det finns hopp. Ja, precis. Rösman. Vad är det som är unikt med Trelleborgs AB när det gäller er förhållningssätt till energi- och klimatfrågor? Jag nämnde ju det här att vi har varje man på golvet är med och sparar energi då, eftersom att vi kör utbildning i alla våra fabriker runt om i hela världen. Så det är naturligtvis en viktig sida av det, men det är ju trots allt bara innanför fabriksgrindarna. När det gäller våra produkter och lösningar så är vi precis som ni på gång med att... Man kan säga att Svante nämnde det här med havsbaserad vindkraft. Är vi med i solcellerna? Vi gör tätningarna runt om och så vidare. Så vi är med i alla de nya lösningarna och bidrar då på det här sättet till att göra samhället mer hållbart. Det är på det lyckliga viset att Trelleborg, det gamla gummiföretaget, våra produkter och lösningar, de skyddar människor, miljö och infrastruktur. Det är liksom den röda tråden i det vi gör, och det kallar vi för Blue Dimension, och det är liksom framtidsvägen för oss att vara med och bygga upp ett hållbart samhälle i riktning mot FN:s hållbarhetsmål då 2030 och så vidare. Så det är liksom en stor agenda för ett gammalt industriföretag som Trelleborg. Vi ställer om, vi är med i den nya ekonomin. Det är det som är den stora grejen framöver. Och hur jobbar ni liksom globalt? Hur når ni ut till alla era sajter runt om i världen? Vi är ett extremt decentraliserat företag, och det har sina utmaningar, därför att hur når man som sagt människor på över 100 fabriker ute i världen? Vi digitaliserar givetvis. Vi kör jättemycket e-learning till exempel. Det är ett sätt att jobba som når ut till de här fabrikerna som kanske bara har 50 gubbar. Hur
Det är faktiskt mest män. Det är en sak som vi också försöker ändra på i de här fabrikerna då. Och det funkar väldigt, väldigt bra. Det är en sak som jag har varit med att bygga upp här sedan jag började 2007. Att bli mer digitala. Och givetvis gäller då även Internet of Things och sådana här saker. Att ställa om produktionen, sättet att kommunicera med kunderna, produkterna, givetvis att de blir mer intelligenta. Mm. Så det är på många olika plan det där händer. Mm, tack så mycket. Tina, yes. Vad ser ni för framgångsfaktorer när det gäller klimatfrågan? Vi tycker att det finns vissa saker som är mer viktiga än alla andra. Till exempel samverkan. Att man har en hög medvetenhet och en passion. Samverkan gäller allt från de lokala, alla våra leverantörer. Vi har till exempel 400 odlare som är oerhört viktiga för oss och för samhället. 20% av all veteodling går till Absolut i Sverige eller i södra Sverige. Så att därför är det ju oerhört viktigt att vi har en bra samverkan, och det har vi. Men inte bara med våra leverantörer, utan samverkan i branschorganisationer, kommun, med förpackningsleverantörer, allt för att hitta nya, bättre lösningar för framtiden. Och det här är ju absolut ingenting som vi gör själva, det vet vi ju. Att det finns ju en anledning varför man skapar ett klimatavtal. Och det är väl det som är det viktiga för företag som oss och andra, att vi jobbar tillsammans. Och vi är ju ute på 150 marknader. Vi vill bli störst. Vi vill bli vackrast, det är vi kanske redan. Men vi vill också vara det mest ledande hållbara spritvarumärket i världen. Och det blir du inte genom att köra någon one stand. Liksom, utan du måste hela tiden tänka framåt. Ja, och ni har ju ögonen på er. Alltså liksom, stor, biggest beautiful. Men det är också så att man granskar er extra noga. Ja. Och numera träffar man ju knappt på folk som säger det, att här, men som ni står här, så ni gör ju bara reklam för er själva, bara för att ni ska tjäna pengar. Men det finns ju en granskning som är ganska enorm. Känner du av den också? Känner bolaget av den, omvärldens granskning? Ja, men det gör vi. Men vi tar den gärna. Ja. Alltså, för att det handlar ju om att vi har under många år blivit oerhört medvetna om vad vi påverkar. Och genom att veta vad du påverkar kan du också göra någonting åt det. Det är ingen mening att låtsas som att det inte finns problem. Till exempel transporter, när vi transporterar mycket. Vi är en stor förbrukare av HVO, till exempel, som är alldeles utmärkt. Men just det här med vår förpackning. Förpackningen är vår ikon med vår LO Smith. Den vill vi ska synas överallt. Men den är också en stor del av vår livscykelanalys påverkan. Så det är en stor miljöaspekt för oss. Och det gör att vi måste titta på alternativa förpackningar också. Även om den kommer leva kvar, så tittar vi på ny teknik, nya förpackningar som kan vara biologiskt nedbrytbara eller liknande. Så det gäller aldrig stanna upp. Nej, precis. Mm, tack. Tommy, Trelleborgs hamn. Ni ska ju, eller är bäst, eller ska bli bäst, var det väl, när det gäller klimatpåverkan. Men kan du nämna några grejer utöver det du har sagt tidigare som du känner det här, eller vad har ni på gång? Vad har ni på gång för någonting? Ja, vi har många, många saker på gång. Men som jag sa tidigare, så vi satt upp ett mål att vara den klimatsmartaste hamnen i Östersjön. Och då har vi drivit flera olika EU-projekt och projekt med andra hamnar för att då verkligen bli det. Och tagit fram redskap. Vi har själv, om vi tittar internt i bolaget, så kan vi ju påverka vissa saker. Och de stora problemen som vi har med en hamn, det är buller, det är luft och det är övergödning och liknande. Och då har vi i hamnen, så jobbar vi mycket med maskinparker. Att få ner ljudnivå, få bort partiklarna. Vi har vindkraft, vi har solceller. Vi erbjuder sedan miljöutrustningar till våra kunder för att de också ska kunna bli miljövänliga. Exempelvis så har vi installerat spillvattenmottagning vid samtliga kajer. Vilket innebär att vi tar emot spillvattnet ifrån fartygen och kör in det i det kommunala systemet. På så sätt så minskar vi övergödningen i havet. Vi har elanslutning på samtliga kajer. Vilket innebär att fartygen kan koppla in sig på el när man förtöjer. För att på så sätt få bort miljöeffekterna.
och så vidare. Så vi jobbar brett, kan man säga. Och sen berättade jag då tidigare om det här med dagvattnet som vi tillsammans med kommunen då har utvecklat. Mm. Och sen gör vi en förflyttning utav hamnen, och förflyttningen utav hamnen kommer att medföra att vi kommer att flytta ut verksamheten mer ut i havet. Vi flyttar hamnen ut i havet, ut från stan. Och där vill vi också då hitta lösningar för att snabbt ta oss förbi stan och ut. Mm. För problemet som vi har, det ska man inte sticka under stolen med, det är ju att vi har 12 stycken stora fartyg som åker fram och tillbaka 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. De kommer till våran hamn med ungefär 700 000 lastbilar och 400 000 personbilar. Och det är klart, det är ju klimatpåverkan. Mm. Och då gäller det att dels i hamnen arbeta så att effektivt som möjligt. Och då jobbar vi snabbt för att göra en turnaround så fartygen kan gå på sin resa med reducerad fart. Vi jobbar också tillsammans med kunderna så att istället för att ha 2 stycken fartyg som är halvtomma eller 75%, så kör konkurrenterna tillsammans. Mm. Mm. Det hjälper oss att få upp frekvensen, men det hjälper också till att försöka få utnyttja resurserna på ett speciellt sätt. Så det är flera olika saker som vi jobbar för att vara framgångsrika på klimatsidan. Mm. Tack så mycket. Jag tänkte jag ska ställa en fråga till dig, Marco, för du har ju ett uppdrag till Formas, och det är ju en väldigt mäktig position som du har där när det gäller bidrag och pengar till att komma in i det här systemet att jobba med klimatfrågan. Men jag tänkte vi ska avrunda sen, klockan springer iväg, men jag ska också förbereda er på en fråga ni inte fått innan. Det är liksom ett löfte, ett ord eller 2 ord som ni lämnar innan ni går härifrån. Marco, en minut om Formas och vad du kan skapa där. Alltså Formas är ju en av de statliga forskningsråden, och vi finansierar forskning som handlar om miljö och klimat, hållbar samhällsbyggande och areella näringar. Och även vi har ju riggat upp vår verksamhet så att vi vet hur det projicerar mappar på de globala hållbarhetsmålen. Vi ska finansiera den bästa forskningen, men också forskningen där man har koll på relevansen. Hur den forskningen, vilka kan det beröra i samhället, vad det kan leda till och så vidare. Och det är ju lite speciellt när vi tänker de olika forskningsfinansiärerna. De närmaste åren att vi har ju ett uppdrag från regeringen att utveckla ett 10-årigt nationellt forskningsprogram om klimat, ett motsvarande program om hållbart samhällsbyggande och ett motsvarande program om livsmedel. Och när man tänker vilka är här och vad som har sagts, att saker går in i varandra, så kommer det också att vara spännande att försöka utforska kopplingar mellan de olika forskningsområden, forskningsfrågor, globala hållbarhetsmålen och så vidare. Mm. Vi kommer ändå att köra, tror jag, med ganska öppna frågeställningar, lämna forskarna frihet att svara på frågan att vad behövs för att uppnå Parisavtalets mål? Mm. Vad är för kunskap som behövs? Tack, vi bryter där. Löfte. Conny. Okej. Vi har idag cirka 70% av våra uppdrag då, har en positiv påverkan på miljö och hållbarhet då. Och löftet är att vi ska öka det framöver. Mm. Det är bra löfte. Rösman. Mitt ord blir nykonstruerat, hållbarhetsbyggare. Det betyder alltså att vi är med våra lösningar och hjälper till att bygga ett hållbart samhälle framöver. Tack, Susanne. Ja, vårt löfte, det har jag sagt. Vi tänker ta samtalet med alla de här om en hållbar ekonomisk livsstil. Och då får vi den här 200 gånger effekten, eller 2000 eller 20 000. För så många kunder har vi. Matilda. Ja, nästa år när vi står här så har godsinlösen vuxit så mycket så du vet alla i publiken vilka vi är. Just det. Tommy. Ja, om man ska hitta ett ord så är det reducera. Och reducera då miljöpåverkan. Buller, luft och vatten. Så det är reducera. Mm. Tina. Vi är passionerat hållbara. Mm. Absolut. Kan du. Marco. Se till att kunskapen som finns kan komma till användning. Men också att när klimatarbetet fortsätter i världen, i Sverige och så vidare, som skapar nya frågor,
att det kommer att finnas kunskap att ta hand om också nästa år tionde och ja, i all evighet. Svante. Jag har ju inte makten själv, men jag kan ändå lova att vi kommer att ta fram 7, 8, 10 färdplaner för fossilfri konkurrenskraft inom olika branscher. Vi går ut med järnkontoret ganska snart och jag tänker då, visionen är ju att Slite på Gotland ska producera klimatneutralt cement i några år. Där man kan fånga upp koldioxiden, komprimera den, köra den till Norge och trycka ner den under havsbotten på deras avfallshotell som ligger där. Okej, tack så mycket. Jag vill avrunda med att säga, det finns ett antal människor som har ett möte efteråt och ni vet vilka ni är. Då går ni ner där och i källaren så finns det ett mötesrum där vi samlas efteråt. Jag tänkte avrunda med att säga tacka för alla som kom hit. Jättetrevligt att så många så här tidigt, men det är ju ett ämne som lockar. Och jag tänkte också avrunda med att vi ger paneldeltagarna en kraftig applåd. Tack så mycket.